Små skutter verkligen. Under de senaste 2,5 åren har vi bott i rullande hem på resande fot. Det känns verkligen som att det här är en äkta croissant. Det gäller att sträcka på Pelvisen, vad fan är det? Livet ser nu lite annorlunda ut då vi har med oss en extra familjemedlem som vi är så sjukt taggade att visa världen för. Let's go! Vad fan, är ni också i Frankrike? Jamen, bonjour! Good morning, family! Nej, nej, nej. Bonjour. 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 Så. Bonjour. Man måste ha den här klangen uppåt. Ja. Det finns bara en enda grej att göra på en förmiddag i Frankrike. Vad är det? Dricka vin. Gå på jakt efter en croissant. Ja, självklart. Vilket scenery. Den här feta kyrkan med gamla lamporna, småhus som bara ligger radade. Och när vi kom igår, kyrkan, alla de fönstren här uppe lyste i lila. Det var typ en ljusshow nere vid floden med massa lampor. Och så hittade vi en stor byggnad som vi bara, åh, här går vi in, det ser ascoolt ut. Men det är ett mental hospital. Det var det vi såg där borta. Där ser man, där kolla. Där ligger ett mental Exakt, på den till Sollan. Jävlar vad charmig. Men tänk att ha den i bussen. På taket får man ha den då. Fan vad mysig stad. Herregud. Fan vad mysig stad. Alltså att komma in i någon annans värld, fattar ni vad jag menar då? Typ som att det bor folk här, det här är deras vardag. Så klampar vi in och får bara smaka på det lilla livet lite snabbt. Let this go blue. Ja. De har så jävla smala trottoarer. Det är helt sjukt. Oj. Beställa croissant. För hur säger man? Jag kan ju inte bara one croissant. Croissant. Man måste typ säga det lite franskt. Det blir så pinsamt. Hörde du hur hon sa det? Hon bara croissant. Hon sa det så fint. Jag vet. Om man själv bara croissant. One croissant. Det känns ju som att man strosar runt i en fransk film. Taken lutar och så är det så här små häftiga små fönster. Och jag skojar inte att jag har sett 4 män med baguetter. En satt på ett café med sin baguette. Nej, han har också en baguette. Han håller en baguette. 5 män nu. Det är verkligen en grej att man har baguette. Alltså, ja, Frankrike. Så sjukt mysig liten stad. Vet du vad den heter, hans älskling? Bonneval. Det är så här, här skulle vi aldrig ha hamnat om det inte vore för typ att hon behövde stanna. Nej. Och för att du bara, men vi kör in här. Vi är faktiskt ganska nära Paris nu. Och vi tänkte, eller jag sa det, jag bara, tänk vad mysigt att bara svänga in om. För att visa sol vid Eiffeltornet typ och bara mysa lite. Men det är fullt av bedbugs och löss och grejer där. Tunnelbanan, vägglöss. Så tunnelbanan är helt översvämmad, alltså alla butiker och sånt tydligen. Det är löss överallt i hela Paris. Så det var tur att vi inte gjorde det. Vet ni vad som nyss slog mig? I typ morgonkväll kan vi visa Solveig hennes första palm. Oj. Antagligen. Ja. Det är typ ett av mina favoriter. Jag saknar palmer så mycket. Alltså man blir sugen på att köra med vägtullar. En och en halv timme skillnad för betalväg och icke-betalväg. Men vi kör långsamt och gött. Ha? Jag tycker typ det är godare att åka. Mm. Skillnaden är betalvägar går fortare, men det är typ 40 filer. Det kostar.
kostar? Det kostar mycket beroende på hur hög bilen är, hur lång bilen är, hur mycket bilen väger, hur många axlar den har och så vidare. Så en vanlig bil, läste jag, kostade 10 euro per 100 kilometer. Men typ som våran bil kanske det kostar 25-30 euro. Och det... Euro. Och det blir så dyrt med euro ändå. Okej. Okay. Let's go. Alla andra gånger har vi kört betalvägen som bara är en lång stor motorväg hela vägen. Nu så ser man lite mer av landet, känns det som. Det är små, mysiga, små byar man drar igenom och det är små vägar. Och det är en helt annan känsla nu på resandet än vad det har varit de andra gångerna. Men det tar ju lite längre tid och lite längre tid för oss betyder typ, alltså 3-4 timmar är typ en dag extra. De andra gångerna vi har rest brukar vi köra 8 timmar på en dag. Nu delar vi på 8 timmar på 2 dagar. Men vi är inte stressade. Det är så extremt charmigt att stanna och bara se en helt random liten stad som vi aldrig kanske hade sett annars. Tack vare dig, älskling. Har du varit långt, eller? Va? Hur långt har du åkt? Nämme. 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 Nämme, Uffe. Jag tror du är lite hungrig nu. Gäller att sträcka på... Pelvisen, vad fan är det? Jag kör alltid den här en kvart efter varje körning. Vad gör pappa? Pappa är tråkig. Oj! Hörrni, Sverige blir kallare och mörkare och jag rekommenderar er starkt över vinter och höst att boosta er inifrån med lite vitaminer och mineraler. Den här videon är i betalt och klar samarbete med Great Earth. Jag tycker ju att det här är extremt spännande. Jag kan sitta på YouTube och kolla, äter magnesium varje dag ett halvår före och efter. Jag är väldigt insatt, jag tycker det är så häftigt. Att på ett så enkelt sätt kan man hjälpa till att läka kroppen, du kan få bättre sömn, du kan boosta din hårtillväxt, vad den är du kan tänkas behövas. Men det kan verkligen vara en djungel om man inte har läst på så mycket om det här innan. Så Great Earth har tagit fram ett sånt briljant behovstest som tar 2-3 minuter där du får en personlig rekommendation vad just du kan ha brist på och vad som kan vara nice för dig att fylla på med och så vidare. Det gjorde det verkligen extra tydligt för mig när jag var gravid. Hur viktigt alla sa att det var, läkare, internet, vart du än läste så skulle du ha folsyra, det var superviktigt. Sollan nu måste få D-vitamindroppar varje dag. Jag får dessutom just nu dela med mig av en kod som är Rebecca20 som ger er hela 20% rabatt på hela sortimentet. Allting finns här nere i beskrivningen. Nu rullar vi vidare. God morgon. Jag fick återuppliva en av mina favoritkänslor när man bor så här. När man kommer till stället, det är helt mörkt och lite så här halvt läskigt. Det var seriöst, jag hörde typ ett ljud, jag trodde det var vargar eller något här utanför. Mm. Du vågar knappt kissa hundarna när du kom. Du skrämde upp mig. Och sen när man vaknar så är det bara en helt fantastisk, oväntad värld man vaknar till. Vi har varit ute och gått med dogsen och vi tänkte att ja, vi bara går här utanför för det är en liten park. Och så bara fortsätter vi, strosar lite in i stan. Och det är en av de mest pittoreska synerna jag har sett. Ja, det här är verkligen...
pittoreskt. Ja. Och det är så orört, det är liksom inga turister, det var helt tyst och stilla. Man hörde bara fågelkvitter, forsen som forsade. Delar den här lilla byn typ. Ah. Stor kyrka, ett gammalt slott. Det var inga bilar, det var bara tyst och vi. Och det som är så sjukt tråkigt är att det blir inte lika fint när man visar upp det så här. Vi stod där och tittade på det, så tittade man i kameran och det är liksom, det gör det inte rättvist. Men fy fan, vilket ställe. Kom hit. Ja. Och ännu en gång, bara att hitta sådana här små guldklot. Guldklot, jag kan verkligen inte säga guldkorn. Guldklimp. Guldklimpar. Guldkorn. Nej, inte guldklot. Oj, vilket litet guldkorn. Ja, jag vet inte. Vilken guldklimp. Ja. Vilken klimp. Okay. Och vi har äntligen lyckats köra till sommarvärme igen. Oj. Det är lite kallt på morgonen och på nätterna. Det kanske var runt 13-14 på natten. Men nu så har vi kanske 25-26. Så jag stod med henne i bärselen, i skuggan. Och så hade jag ansiktet i solen. Och båda vi två var helt tysta i säkert en halvtimme. Och bara tog in solen igen. Allt fågelkvitter. Haft en så himla stark känsla hela morgonen av att vi är precis där vi ska vara. Alltså det känns så rätt allting. Här har vi för övrigt hängt upp vår lilla högtalare. Det är olagligt att köra med AirPods i vissa länder. Tyskland får köra med en, i Nederländerna får köra med en. Frankrike får inte köra med någon. Så vi lyssnar på ljudbok och podd genom den här hängandes här. Funkar bra. Fick bara ett infall att om vi aldrig mer ser den här platsen ska fota med vår lilla analoga kamera här borta. Så har vi minnet kvar på bild. Alltså kolla här. Det här är liksom en liten gränd. Så undrar när de här husen byggdes. Kolla här. Vad är det här? Bullshit. Man vill ju veta all historia. Ibland när vi är i städer så brukar jag googla. Men då står det ofta på franska. Wow, undrar vad det är. Så det är svårt att veta. Man vill ju veta så här. Har det bott någon kung här? Alltså vilket jävla ställe. Någon som kollar på detta just nu, som vet vad det här betyder. Ser man? CPH. Vi vet inte, alltså det ändrar själva den här fyrkanten i där man kollar. Men vad betyder det? Vilken ska man ha? När? Jag kom på en sak. Åh, det var tajt nu. Ska vi se. Innan vi drar, kolla vad tajt. Innan vi drar så har jag gjort en lagning här. Nu ska vi se. De här kablarna låg mot här och skavde så det hade blivit ett hål i luften, i luftkabeln. Men lilla jag tog en gasolslang, epoxylim och så limmat det. Jag ska dra en handduk runt och tejpa så för det skakar så. Hur ska vi klippa de här? Åh, kom igen! En sak jag kom på. Det var länge sedan jag kollade motoroljan. Innan vi drar. Ska vi checka den. Gör man så här, drar man ut den här jäveln, så den är clean, ser man markeringarna här, så, vänta några sekunder, sen ut igen, nu är vi fylla på, det där är max, den är där nu, så
bra att vi kollar. Vi är officiellt utomlands, känns det som. Alltså det luktar utomlands. Vi har varit uppe i 35-36 grader ute. Mm. Vilket typ har varit för varmt. Det är därför vi alltid står nära havet annars för att få så här god havsbris. När man är mitt i landet och det inte blåser och det är typ 35 grader. Fy fan vad varmt det blir. Jag har kastat ihop lite road food. Och det här minns jag när vi åkte första gången var bland det bästa. Bland det lyxigaste med att bo så här, att alltid ha kök med sig. Det som serveras idag är stekt bulgur med ingefära, spenat, limezest, lite lök. Med en vegosnitzel som är lite agave-marinerad. Annars när man har rest och roadtrippar så blir det alltid typ McDonald's och sånt. Vilket det ofta blir på oss också. Men nu så fort man kommer till värmen. Om man har sitt kök, då lagar man helt plötsligt mycket fräschare mat. Eller vi gör det i alla fall. Och ett pro-tip som vi alltid gör är att när vi kokar upp bulgur så gör vi typ 10 liter bulgur. Så har vi alltid det i kylen. Det känns så sjukt jobbigt att behöva koka grejer och steka grejer. Men då kan man ta kall bulgur eller så steker man bara upp den. Med spenat och lök och kol och allt vad man vill ha i. Solveig älskar för övrigt att åka bil. Sån tur har vi. Vad kan vi åka nu? 2 timmar typ. Hon bara sitter och är helt lycklig. Och när vi skulle åka idag så satt hon och skrattade och låg och somnade i ett leende. Med tungan ute så här. Vi har bara 1 timme 30 minuter tror jag. Ja. Kvar på den här Eurotouren. Alltså efter det så ska vi inte burna som jag gjort. Eller burnat. Men jag måste säga att det här har varit den mysigaste resan någonsin. Neråt. Ja. Alltså speciellt att inte åka betalvägar utan åka mindre vägar. Det är bara myst. Okej, vi ska leka av Solveig lite till och sen så åker vi vidare. Inga små apor i sängen får vara. Det är ett fullt ut, eller? Känns det älskling? Var är värmen? Känns underbart. Det är inte lika lätt. Längre. Att ta sig. Mm. Den är lite grej man behöver. Fan vad nice älskling. Vi är tillbaka i surf. Mm. Fy fan vilka waves där. Kolla där lite då. Oh my god vad mysigt. Oj jävlar vad stort det var. Oj vad mysigt. Har du sett det förut Martin? Nej. Vi har inte haft uppe innan. Mm. Här har ni boys. Vänta, det är ananas flavor, grabbar. Va? Okej, nu ska vi testa den här autoläge när den räknar ner så här 10 sekunder. Beach day. Beach day. Oj, vad mysigt. Beach day på 3. 5, 4, 3, 2, 1.
God morgon, hörni. Vi har inte ens hunnit säga hej till er. Det har gått i ett på morgonen. Vi mötte upp Jonas och Julia. Käka frukost, packa all vår shit. Och vi har tagit oss till stranden och det känns typ som att vi är hemma igen. Ja. Det här är liksom vårt klimat. Ja, och så ser man alla surfare här. Kolla han. Ja, jag sa. Wow. Oj, vad duktig. Var det Jonas eller? Ja, nej, Jonas ligger där ute. Han gör det. Ja. Han är fan i det väggar idag. Det är typ barrels. Nej men! Oj! Va? Va? Jag vill gå. Jag vill stå och gå. För vi hade bara en grej som vi bara, det här ska vi göra idag. Och det är att sola. Oh. Och så sitter vi här i skuggan. Det är så någon har bebis. Ja, det är det. Vi får turas om. Vad du får i? Save the whales! Frågan är, när har en bebis huvuddräkt? Ska hon ha på sig den nu? Alltså hon är ju inte i solen, men solen studsar ju kanske, eller? Men det är ju en UV... Ja, det är svårt det här med sol tycker jag och bebis. Ja. Vi har faktiskt köpt med babysolkräm också. Bara för att det var många som skrev det. Även om hon aldrig ska vara i solen så kommer hon kanske stundtals, vet, när man går in och ut genom bilen eller vara snabbt i solen. Och då kan man smörja typ ansikte, händer och fötter. Gillar du stranden eller? Hon har varit så glad sen vi kom hit. Kolla. Oj, vad du är duktig älskling. Och du ska ut i storm. Ja, jag tänkte försöka se om jag kan åka på styck av vattnet. Det kommer du, definitivt. Frisky! Kör upp, Rod! Ja, jag såg det. Ja. Sen började jag ta vågor. Ja, vi tog inte på det. Det var en som var riktigt nice. Ja, en var rätt lång. Okej. Det var tung backe och varmt. Jag ska hoppa i, är bestämt. Så jag ska kicka bort till bussen, hämta bräda och lite sånt. Köpa lite vatten. Och sen shreddar vi mannen. Okej, nu packar du och klara. Perfect. Det är det här som är live, hörni. Bara, vart är vi? Vart är vi? Vi är i Hossegård. Ja, exakt. Det är en strand vid ett hav. På en bar. Med varsin... Singa. Och det är prime condition i vattnet. Vi står nu och tittar. Det är som helt spegelblankt barrel våg. Och jag känner att jag kommer dö. Där ute. Jag har inte ens en wetsuit, men fuck it, säger jag. Vad är det här för något? Det är en vegogryta med potato... Vegan curry. Onion. Nej, det var inte curry för det var slut, så det var något annat. Fick. Det blir kul att dö sen. Oj! Wow. Han hade kunnat bära, alltså fan! Var rädd om dig. Jag kommer ju dö. All right, let's go. Thank you.
Let's go! Det är skitvarmt och skönt. Det är för varmt för båtdräkt nästan. Ja, alltså jag har trivs. Men man har fått äta skit. Ja. Inte? Nej, jag har stått på en, hängt med ner, hoppa av. En som var breakout, failade den, eller hoppa av. Så jag väntar på min båt. Det tycker jag är rätt i. Attention kommer. Hur var surfen, älskling? Det var rough, men det var kul. Var tillbaka i vattnet. Tänk. Jag hade ingen wetsuit. Hur länge var jag i? Säkert en halvtimme. Ja, man kan lätt vara i en halvtimme utan wetsuit. Can we stay for a week or so? Just watch the corn grow in the field. I don't know what's on your mind, but I know that it's something about you and me. I'll stay here for as long as I can. Through the storms and through the cold. Verkligen. When you smile at me, I slowly begin to realize that you are the one. 7 grader idag, alltså det var så varmt, vilket har varit så nice. På stranden var det nice, för att vi hade skugga, det var perfekt i tältet och sådär. Men när man skulle upp igen och bära allt vi hade bärt med oss ner. Det var varmt. Och vi har ju 2 dog som inte får bli för varma och en baby som inte ska bli för varm. Men hon var konstant i skuggan när jag gick med ett parasoll så här. Mm. Hon har fått bada nu också, för hon har varit lite sandig, hon har haft fötterna i sanden idag. Jag tyckte det var skitkul. Vi ska säkra bilen och flytta på oss, tänkte vi. Solan har fått ligga och vädra lite nu. Hon får göra på stranden med. Det känns så hemskt att ha i värmen så här plast på dem. Mm, blir jag. Ja. Jag har precis ankommit till vår sovplats för natten. Och alltså det är så skönt att vara hemma i värmen igen. Och hur coolt är det att man kan sätta sig i en bil och köra till ett helt annat klimat. Jag facetimade med mamma och pappa innan och det var kolsvart och kallt. Och här har vi ljus så mycket längre och värme. Mm. Det är så jävla lyxigt. Tack så jättemycket för att ni har hängt med oss genom Europa. Vi ska stanna i Frankrike någon vecka i alla fall, tänker vi. Sen rullar vi ner mot Portugal och sen öarna. Så nästa vecka kanske också blir franskt. Vi får se. Spanien. Spanien ska jag också till. Ja. Ja, glöm inte av att likea den här videon, prenumerera på kanalen, så ses vi på söndag igen. Puss!